hjälper väl lite grann, fast vi måste ju lägga på massa vikter. Och då blir det svårt. Om det är då en vänster till en höger, så är det väldigt svårt. Om de är direkt, så är det svårt att få över vänster till höger. Ja, just det. Och du är den som väger minst också typ, så du, som du säger, du måste ha några kilo på dig hela tiden. Hur många kilo vet du, har du på dig för att... 16. 16? Mm. Det är rätt mycket. Mm. Du behöver bli lite fetare. Nej, växa upp. Ja, bli lite längre och få lite mer muskler. Mm. Inte längre. Kort vill man vara. Man vill vara kort. Mm. Lite som en jockey. Ja, då är man under kåpan bättre. Ja. Kul. Du, imorgon... Mm. Är det sista racet på året. Ja. Och jag kommer ihåg att när du och jag pratades vid, så sa du så här, ja, men jag ska nå, försöka nå pallplatsen. Mm. Och du är ju nästan där faktiskt. Mm. Du har ju kört liksom super super bra. Mm. Vad tror du skulle behövas nu nästa säsong för att kunna knäcka det? Bli lite starkare och större. Ja. Så det har mycket med din vikt och din liksom styrka att jobba med hojen? De andra förarna har ju växt upp, eller vad man ska säga. Ja. De orkar lyfta cykeln. De kontrollerar cykeln. Ja. Jag gör bara det på vissa banor. Ja. Det är väldigt svårt att liksom... Det är vissa banor. Det är väldigt konstigt det, för jag körde väldigt fort på Linköping, som är typ den minsta banan i Sverige. Ja. Och väldigt fort på den största banan som är här. Så, ja, fast på liksom Falkenberg gäller, och sen så tycker jag att det är ganska svårt att få över den. Ja. Speciellt i många S. Mm. Ja, för då är det så att då måste du liksom, du måste brotta lite, och då har inte du riktigt den kraften än. Nej, det var två gånger i Gelleråsen i S1 som jag har kraschat där på grund av att jag har tvingat ner cykeln, och då har jag släppt. Ja. Men det innebär ju egentligen att det är, då finns det ju massor mer att komma här efter. Mm. Men det du får med dig redan nu, det är ju kunskapen om hur du ska köra. Mm. Och den måste ju tränas upp också. Mm. Och det klarar du ju superbra. Mm. Så att när det liksom blir rätt till ett förhållande, ja, då kommer du kanske ta guldet. Mm. Jag hoppas det. Ja, det är superkul. Mm. Du, stort lycka till imorgon. Tackar. Det ska bli kul att se. För du är på vilken plats är du nere på? Du är femma. Femma, va? Ja. Men kan du bli fyra? Nej, du kan bli... Jo. Kan. Om de andra två ramlar väl? Nej, det hade gått innan idag. Just det. Men då är du femma. Mm. Men du är 50 bäst i Sverige. Mm. Det vet vi inte än. Nej. För han som är bakom är bara 9 poäng bakom. Och kan vara en placering bakom idag. Ja. Och det var han jag fightades med. Så det kan vara femma eller sexa då? Mm. Ja. Men bland de 6 bästa i Sverige? Kraschar jag inte, då kommer jag femma. Ja. Om jag inte kommer sist. Så att, nej, precis. Men du kanske behöver vara i mitten eller någonting sånt, eller bättre. Och det kommer du ju vara, för det vet vi ju att du kör väldigt jämnt. Mm. Om det regnar imorgon, vilket vissa säger, vad tycker du om regn? Jag älskar regn. Men jag har haft lite dåliga dagar i regn, men det har löst sig. Varför älskar man regn? För en del säger att de gör det. Mm. Vad är det som är så speciellt i regnet? Det är kul. Man får köra motorcykel. Ja. Det spelar ingen roll om man kör regn. Motorcykel, det kör man för att man älskar det. Man blir inte tvingad till att köra motorcykel. Det spelar ingen roll vilket väder det är, tycker jag. För man får ändå köra motorcykel. Och motorcykel, det älskar jag att göra. Mm. Så det spelar liksom ingen roll vilket väder det är. Och det är lite som crossåkning när det regnar. När du säger att du älskar att köra motorcykel, vad är det som är det där jag älskar? Vad betyder det? Att det går fort. Att det går fort? Det går fort. Är det för att du får en adrenalinkick eller? Så det adrenalinet du egentligen är ute efter? Ja. Ja, häftigt. Mm. Jag hoppas att du får jättemycket, fast lagom mycket adrenalin imorgon på racet. Mm. Lycka till! Tack!